Hej och välkomna till en ny video på Freja och Idas kanal. Yay! Hej, idag ska Vilma och jag köra challenges. Utmana varandra. Och vi har fått lite tips från er. Så det här är lite eran önskan. Om ni var inne på vår live. Ja. Så vi ska göra blindfolded, ska vi testa lite. Ja. Och vi ska se vem som är snabbast på det. Snabbast på saker. Sisselgrenarna. Och ja, vi får se lite helt enkelt. Så att let's do this. Får jag visa din pony? Ja. Här är Agnes supersöta pony. Dude. Din nya pony. Ja. Alltså han hissen. Är så söt. Man kan kalla honom hissen. Men jag tycker dude. Man kan kalla honom hissen. He's the dude. Hissen. Typ dude eller hissen. He's. Men eller jag tänker typ så här Dennis. Ja. DM eller kommentera. Om det går. Vi är klara. Färdiga. Kör. Jag kan inte tänka mig att ta av mig de här nu. Fan, just det. Nu är vi på upploppet. Ja. Ett halvt bra. Så. Tänk om du var så här varje gång. Vad sa du? Tänk om du var så här snabb varje gång. Då hade du blivit klar i stallet. Klar. Nu ska vi göra hö. Och vi ska köra att Vilma ska göra höbåsarna. Och utan att använda vågen. Och sen kollar vi hur nära hon var. Så tar vi det procentuella. Och den av oss som sammanlagt har minst procentuella skillnad vinner. Så att jag ska räkna ut det här sen. Ja. Så vi får se vem som vinner. Jag tror Freja har berättat nu. Ja. Nej. Det här ska vara två pilo. Mm. Ja. Granngården. Yeah. Very cool. Nu ska vi se hur duktig jag är på sånt här. Oj, det här är typ 3-20. Eftersom att Vilma har mindre så blir ju varje gram fel kommer jag ha större betydelse. Så. Okej. Ska vi se här. Jag är rädd. Okej. Ah, vänta, hur många är det kvar? Det är 1,2. Det är 2% fel om jag räknar rätt. Jag tror att jag kan räkna det. Det borde ju varit lite smart och känt efter. Kolla vad gulliga. Vad gulliga. Det gjorde jag ju inte. Ja. Okej, nu ska vi se här. Ja, känn efter nu. Oj! Jag förstår inte hur nervös. Trött. 1,7. 13% fel. Men ska jag försöka att ta och göra det här utan att kolla? Det är inte så svårt. Nej, men jag kollar inte. Jag kan göra så här. Jag kollar inte nu, jag lovar. För det är inte lika roligt. Jag kände att Freja och Idas kanal behövde
varieras lite med någon challenge. Ja, men det håller jag väl med om. Vi har bara vloggar. Och sen, just det, du har den här, en jättebra informationsvideo. Ja, den var faktiskt bra. Den var faktiskt bra. Ja. Var det något jag tyckte jag missade? Jag kommer inte ihåg så här. Men det var någon som tyckte att jag skulle säga vad man behövde köpa. Alltså vad man tyckte ha för grejer. Alltså grejen är att de måste läsa på mycket om veterinär och sånt där. Jag vet, jag sa ju att man skulle göra det, men jag orkar inte gå in på liksom precis nej, allt. Nej, alltså hörni, det här tar för lång tid. Tog du precis av det din? Ja, men jag får inte... Fusk. Freja, det var någon gång jag kollade på din första video. Hej allihopa! Den är lite gullig. Välkomna till en ny video. Jag har lite gullig. Det är rosa tröja. Ja, men min röst. Hej allihopa, välkomna till nästa. Det ser ut, det här är inget. Vi kör lite magi. Nu ska det bli lite magi. Så! Så här står bra. Det var lite gulligt. Jag var... Nej, jag var lite yngre. Jag kommer inte ha jacka när jag kör, för det kommer bli för varmt. Ja, det är faktiskt rimligt. Det gäller att köra taktik. Ja. Färdiga, gå. Bra början. Och det måste vara rent också. Man får inte gå och göra någonting mer sen. Jag gillar det också. Jag tycker det är skönare att mocka i det sen. Klar. Två låtar. Eller en och en halv. Gissa hur långt det tog. 5 minuter. 9 minuter och 10 sekunder. Det var jättemycket. Fast jag tycker ändå det var bra. Vi ska då ta tid vem som lyckas få fram och tillbaka vattnet snabbast. Och det ska vara rent. Ja, det ska vara rent. Alltså, men nu hade han typ inte druckit någonting. Han brukar dricka jättemycket. Men jag har lite längre att gå. Nej, det har jag inte. Men ja. Nu du kör vi. Du har mindre att gå. Du har mindre att gå. Okej, 3, 2, 1. Kör! Älskar hur låten kommer. Herregud. Klar. 1,50. Okej, hörni, det är ju ett tips att det ska vara fint och liksom bra miljö och liksom trevligt att komma till det. Så det är viktigt att man liksom håller det rent. För då blir det roligare till nästa gång också. Det är sant. Så det är mitt tips. Och nästa challenge, det blir att Vilma kommer ha 10 minuter på sig att mocka hagen. Och vi får se hur många högar hon får ihop. På 10 minuter, precis. Det är jättekul. Okej, klara, färdiga. Kör. Nej, man måste få upp hela. Ja, men det är en. Men har jag.
Alltså ni förstår inte hur jobbigt det är, tror jag. Det var bra gjort. Alltså det är skit. Du fick 19 högar. Det var bra. Det var bra. Nu går vi och gör mina saker. 20. Ja. Nu så ska du göra kraftfoder. På tid. Okej. Okay. Klara. Färdiga. Gå. Oj. Vi tar bort det. Nej, men det är, kör 28. Okej, 28 sekunder. Fy fan, och packar 4 kilo varje dag. Var det så lite? 3,3 och en halv. Oj. 2,5. Okej, hur ska jag skriva? Men det är 0,5 av 2. Varför? Ja, ah, just det. Det var 2 som var. Okej, nu blir det riktigt intressant här. Vänta. Fokusera. 2,2. Mm. Så att... Och då blir det 0,2 delat på 2. 10. Nej, 10. 0,1. 10%. Nej. Jo. Det är totalt. Nej. Det där är 10%. Jaha. Ja, jag tror jag har vunnit där, va? Ja. Okej, hörni. Så här. Ser boxen ut som Frida ska mocka. Här, om man inte ser det. Så här liksom kiss och bajs. Så här ser det ut. Och jag gillar ju inte sånt här spån för att... Jag kommer behöva mer idag, för jag hämtar hela nu. Jag gillar ju inte sånt här spån eftersom att det är väldigt trögt. Okay. Klara, färdiga, gå! Nej, alltså, jag råkade sätta igång den där 2 sekunder senare. Inte för jag tror att det kommer spela någon roll. Nej, men, vad gör du? Man måste... Det är eller, ja, det är kiss. Jag vet att det har gått upp 12. Det här räcker ju. Skar. Oj, ja, så. Men det var ju, alltså kolla, det var faktiskt så att jag började ju faktiskt lite senare när du börjar. Okej, gissa tiden. 14. Nej. Vad säger? 10:30. Oj. Vad bra. Mm. Jag lägger in den här. Jag tycker det här är satisfying på riktigt. Alltså jag vet inte. Jag tycker inte om. Jag hatar att locka en liten svar. Den här låg i spånbanan. Det är så här. Vad är det för något? Det är en liten lock. Aja baja yes boss. Aja baja yes. Nej. Aja baja yes box. Ja, först göra. Förra vloggen var det. Förra gången jag filmade så bytte jag hela. Mm. Akta så det inte blir. Ta bara och täcka över lite av den där brun. Ja, men torka av. Du har ju lite mindre att gå, men... Ja, men vi gör båda. Ja, ah, okej. Okay. Klara, färdiga, gå! Jävlar!
Oj. Jag skulle inte säga att det där är att tvätta, men... Fan, Freja är ju hardcore. Det ska vara upp till sträcket. Det där är inte upp till sträcket, det är inte rent. Du får. Det är visst upp i sträcket. Det här är inte rent och det där är inte upp i sträcket. Sådär, sådär. Bra, bra, bra. Men du... Och sen så bara ta bort hat. Bort hat. Klar. Det var ändå bra. Ja, det var bra. Klara, färdiga, gå. Jag skulle säga bra häst som bajsar där nere. Jag tror vi gör det. Fast det är någonstans uppe i Dalarna. Eller det finns en i Dalarna. Alltså i vår by. Han har ju så här häst. Och han har en sån hugg. Jag tror att de... Eller han hade det. Jag tror att de började bajsa där. Kanske. Nej, men jag har för mig att de började göra det. Här är en. Fyra höga blandade. Men... Med kul. Då så... Oj, där kom hon med den här. Tiden är ute! Tiden är ute! Tiden är ute! 18 högar! 18 högar! Jag tänkte faktiskt 19. Nej, den gills inte. Du var inte tillbaks. Och man får inte springa med hästarna. Yes, jag vann en till challenge. De sover. Ja, men jag vann faktiskt den här. Okej, så att vi har 1% så måste jag säga hej då nu lite snabbt. Vilma är där inne i kafeterian. Men om ni tyckte det var roligt att vi gjorde challenge så får ni skriva så kan vi göra någon till challenge. Då kanske vi kan göra med att rida. Så att skriv vad ni vill. Gärna något nytt som ingen har gjort. Alltså inte typ 18 meter challenge och sånt, för det har vi redan testat. Inte filma, men ja. Men vi gör det ni vill. Så att, tack så jättemycket att ni tittat, så syns vi i nästa video. Hej då! Och ja, kom med andra videoförslag på vad vi kan göra, alltså vad som helst. Så att,